bekymmer ur snöhöljda bo. Vi har eld, vi har kött, vi har brännvin till tröst. Här är helg djupt i skogarnas ro. Sjung Björnbergs jord ur din fullaste hals om kärlek och rosor och vår. Stäm fiolen, brogren och spela en vals. Idag är den 2 maj 2015 och vi är KPV, Ytterhavra, Sture och Tage och så Harry. Du Harry, du måste gå till pension nu. Nej, inte än. Inte än riktigt. Nej, det blir snart. Ja, du har fyllt 65. Ja, jag är född 28. Ja, då blir det 87 år då. 87. Ja. Men jag ser att du har styrkan kvar i armar och ben. Åh, jävlar, ja. Jo, det lyfter i storstöckan bort i här. Det är min efter mil till lador och hus där frosten går tjurig vid grind. Här är lustigt i stockeldens gula ljus som darrar i nattens vind. Du är fager brogren i eldglans röd när du gnider din svarta fiol. För mat och brännvin du glömt all din nöd och din panna är ljus som en sol. På jorden där du sitter vid grytan din en baron i morgens gryn. Se fast åren har garvat ditt sega skinn, i ditt sot är du ung som en gud. Och Vargfors Fredrik, du skrattande man som vill alla uslingar väl. Kom sjung om din ungdoms synd om du kan och en skål för din gosse själ. Och när morgonens stjärnor blekna och dö och dimmorna stelna till is, och när gryningen skälver på myr och sjö, vi sova på doftande ris, då sova vi alla på granris tungt och drömma om leka mör och snarka och vända oss manligt och lugnt medan elden falnar och